den där bussen till Spånga. Och andra bussen till 24, så vi kollar när man går någonstans. Men vi ska jag kommer filma en liten film här i Alik. Jag kommer filma här när jag kommer till Nockeby, som ligger i Stockholm. Vi ska filma en liten film säkert i Alik, så det kommer jag göra. Men vi får se då. En längre film om Alik. Här är ett bageri. Barnes Bagger. Och det här är någon annan restaurang i Alvik. Och här har vi hallen i Alvik. Nu ska vi bli huvudsäkert för att se saker med mig.